Det här är scenen där We're Only In It For The Drugs spelas in, som ligger på YouTube med Tåström och de andra. De hade PA-anläggningar. Det PA stod kvar när jag började jobba här som städare och vaktmästare. Varenda dag så händer det mycket här uppe. Vi har allt ifrån studieverksamhet till projekt för arbetslösa, till filmprojekt, musik, kultur, teater. Så vi brukar säga att Roxys Voxhus finns till för alla. Alltså i fest och allvar så finns vi här. Jag har bott här i 17 år. 17 år i Roxy. Så jag har gått i Roxy skolan och jag har hängt på fritidsgården och jag har jobbat på fritidsgården. Och tränat i Roxy, boxats för Roxy. Jag har varit här. Jag känner att jag kan göra min del. Och genom att vara här och hjälpa till och prata med ungdomar, så vill jag göra min lilla del i vårt lilla samhälle. Det var väl upp mot 100 personer, 130 kanske till och med, i lokalen. Och polisen var här, alla var här. Och då så kom frågan, vem tar på sig att samordna det här? Och då säger kommunen, ja det får väl föreningslivet göra. Och då sa jag, men det här är ju inte rimligt, men vi tar på oss den rollen. Och så körde vi via vår hemsida. Så vi har alltså haft åtskilliga tusentals personer som har följt oss under de här dagarna när det var som mest hektiskt. Och upp mot flera hundra som på kvällen var ute och gick när det var som värst. Det var tråkigt att alla vi samlades under såna tråkiga omständigheter, att man fick se sina gamla lärare som också kvällsvandrade och sådär. Men det var kul att se allihopa och kul att se att alla verkligen kom tillbaka när det behövdes och hjälpte till. Det var en härlig grej att se. Vi lyckades faktiskt avvärja riktigt otäcka situationer genom att vi hittade bensinbomber, molotov cocktails, gasoltubsbomber och järnrör och stenar och allting som vi tog undan hela tiden ur stadsmiljön och gatumiljön. Så att det var en riktig kraftsamling från Rågsäsborna och det dök upp många som har bott här i flera år och många som har nyinflyttade. Och med den enda saken gemensamt att man ville visa att det inte är okej att förstöra vår stadsdel. Allihopa säger kvar.